Världen är fantastisk och stor. Och jag har fått förmånen att resa ett par varv runt jorden och besöka över 80 länder. Nu ska vi titta lite på ett land som jag tror att nästan alla känner till. Och det är Egypten. Vi ska ta en snabb titt på både sevärdheter, resmål, hotell. Men också få en idé om vem Egypten passar för som resmål. Kanske kommer man ihåg lite från religions- och historielektionerna. För här finns ju faktiskt några av världens främsta sevärdheter samlade. Vem har inte hört talas om pyramiderna och sfinxen? Tutankhamons skatter? Kanske även om Luxortemplet, Karnak-templet, Konungarnas dal, Memnonstoderna, Katarina-klostret, Mosesberget. Ja, listan den kan göras lång. Idag är det inte bara för de fantastiska sevärdheterna man åker till Egypten, utan kanske främst för det solsäkra klimatet och de sköna stränderna vid Röda havets varma vatten. Det är ju inte för intet som det är öken, och regn det är ovanligt. Röda havet det räknas som ett av världens bästa dykvatten med ett suveränt undervattensliv med fisk i alla färger och former. Och det bästa är att man inte ens behöver vara dykare för att kunna njuta av all den här prakten under vattnet. För reven, de är grunda och på många håll väldigt lättåtkomliga. Från till exempel Makadi och Sharm el-Sheikh, då kan man snorkla direkt från stranden. En annan mycket viktig orsak till att allt fler väljer Egypten, det är faktiskt hotellen. Själva hotellet blir allt viktigare när man ska boka sin semester, och i Egypten hittar man riktigt snygga hotell med spektakulär arkitektur. Och dessutom till bra priser. Jag brukar säga att man inte någonstans i hela världen får så mycket hotell för pengarna som i Egypten. Att flygresan är kort, det är bara ännu en fördel. På bara 5 timmar från Arlanda, då är man framme. Nu bor ju inte alla i Stockholmstrakten, och kanske föredrar man då att flyga från en lokal flygplats. Och därför kan vi erbjuda hela 7 avreseorter. För vem passar då Egypten? Ja, jag tycker faktiskt att det passar för alla. Det har allt man kan önska sig. Bara man väljer resmål och hotell efter de krav och önskemål man har. För en kultur- och historieintresserade behöver man inte ens några argument. Utfärdade sevärdheter finns här och räcker till många semestrar. För den som vill uppleva mycket men ändå hinna njuta och känna landet komma till sig, då rekommenderar jag en kryssning på Nilen. Tänk att få glida fram och se vardagslivet kring Nilen och samtidigt få besöka de otroliga kulturskatter som finns längs floden. Har man möjligheter att vara borta 2 veckor, ja då kombinerar man den här kryssningen med en vecka sol och bad. Fler och fler familjer återkommer till Egypten, inte minst för hotellens skull. Det är ett perfekt resmål för barn, och många hotell är riktigt barnvänliga, men bäst är det förstås om man väljer ett som är helt anpassat för barn. Vi har 2 sandgarden, ett i Sharm el-Sheikh, Sharm Plaza Resort, och ett i Hurghada, Grand Resort. Och som grädde på moset så öppnar vi nu ett Sunwing Resort i Egypten. Sunwing Waterworld Resort Makadi Beach. Sunwing Resort är vårt eget familjekoncept som vi har utvecklat i minsta detalj med tanke på barnen sedan första Sunwing-hotellet öppnade 1967. Även om Röda havet bjuder på otroligt fina bad, så är det ju faktiskt många barn som hellre badar i pool. Och på Waterworld kommer alla, både stora och små barn, att få njuta av pooler och olika vattenrutschbanor. Och alla badglada kommer att få sitt lystmäte tillfredsställt här. Livsnjutarna. De som bara vill njuta av strand, sol, bad och varann. Ja, de kan välja mellan en rad bekväma hotell med all inclusive där allting ingår. Golfarna. Det finns många fina golfbanor, och Ving har golfpaket till 5 olika resmål. Hurghada, Makadi, Elgona, Soma Bay och i Sharm el-Sheikh. Och på de 3 sistnämnda resmålen, då bor man direkt vid golfbanan. Och så förstås paren. Par i alla åldrar. Vill man bo med nöjen in på knuten, ja då kanske man väljer Nama Bay i Sharm el-Sheikh eller själva Hurghada. Vill man ha kultur hela semestern, ja då kanske man till och med ska bo i Luxor. Vill man ha det bekvämt och snorkla mycket,
Då tar man Maccabi. Och shoppingen ska man förstås inte glömma. I basarerna i downtown Hurghada eller Sharm el Sheikh finns allt. Kläder, mässing, inredning, guld och juveler. Och priset, ja, det blir efter din förmåga att kunna pruta. Ja, Egypten är ett land för alla. Det har verkligen allt man kan önska sig. Trevlig resa!